Undrar om Marta ska till Challenge i helgen eller hon kanske är en sån här Kalles tjej. Det är så svårt det där. Vad ska jag göra? Vad du ska göra? Ja, men skämtar du med mig eller? Du ska glömma henne nu. Och fokusera på priset, my love. Att bli kung av Piteå. Du måste eliminera henne. Eliminera Kvist. Eliminera praktikanten. Allihop. Så vi ändå står där på tronen. Förstår du vad jag menar? Det kan jag väl inte göra. Alltså, jag gillar inte att göra folk arga. De kommer ju bli jättearga på mig. Det vet du. Jag är den jag är. Du har ju alltid varit en sån jävla mes. Och att göra folk arga, ja, det kanske man måste göra i början. Men tänk dig sen. När du har vunnit över alla på din sida. När allt motstånd är raderat och du står där på Grisberget och kröner dig kung av Piteå. Du har nog rätt ändå. Det låter rätt mäktigt, kung av Piteå. Men hon är ju rätt söt ändå, det måste du ändå medge. Så, jag vet, jag har en idé. Kan vi inte bara... Jag tar henne till Botnialoppet och så kollar vi på det. Och efter det så eliminerar jag henne. Eller vi henne. Och så tar vi över Piteå. Jo, visst är hon söt. Men tänk dig brudarna du kan få efter vi kungar. Jag menar, P-Town kommer inte ens behöva ha veckans singel. Du kommer få alla. Kan vi verkligen göra det här ändå, va? Jag, kung av Piteå, det går ju inte. Jag vill bara ha Marta. Kan jag inte bara få ha Marta? Snälla. Så kan vi ju gå på hockey i helgen och bara ha det sådär mysigt. Men skärp dig nu, va? Du beter dig som någon jävla Justin Bieber fjortis. Kan du fokusera på priset nu istället, va? Kung av Piteå. Fattar du det? Sen kung av Norrbotten. Så kan du såga av det där Luleå och skicka till Skåne eller något. Du blir mäktigast i hela Norrland. Du är inte dum du. Du är inte dum egentligen. Okej, planen är. Först tar man hand om den där förbannade praktikanten. Sen så tar vi hand om Kvist. Och till sist så tar vi hand om Marta. Och till sist så har jag hela Piteå i min hand. Johan! Johan!